oss. Om du vill ha någon middag så får du nog ta och gå in och sätta på spisen. Sätta på spisen? För drömmar det bondkärring? Jag vet precis vad jag kan sätta på om jag vill. Ja, här bakom mig så ser ni delar ur Stefan och Christer gänget som håller på att repa sommarens folklustspel. Spritfest och lingonvecka. Vi kollar lite. Vad är det allt du tänker på, din gubbas huv? Jag menar såklart att du får gå och hämta det som står på spisen! Men du fattar precis vad jag menar. Jag kan ta för att jag vet exakt vad som står. Förresten så har ni där skogen sönder. Jag ser inget hål. Kunstigt. När jag står så säger jag till.